Skönhet kommer inifrån, säger de. I så fall har min skönhet jävligt gott om plats, kan jag säga. Du ska hedra din fader och din moder, står det i Bibeln. Och hur fan då, säger jag, för det här är min morsa. Mm-hmm. Så här ser jag ut, och varken mer eller mindre. Ja, här står jag med min polare, Hans Scheike. Säg hej till kameran, fan. Hej, kamera! Mitt namn är Penis, och jag står inte ut.